que... I don't know. Jag vet alltså inte riktigt vad jag ska säga idag. Jag är alltså helt... Jag träffade så många trevliga människor idag. De sa hej till mig som tittar på min YouTube-kanal. Och jag vill bara säga hej till de människorna. Jag har ingenting att säga till er idag. Annat än att jag vill visa att jag är ganska lost på grund av... mycket som är liksom jag dricker lite vin och jag dricker vin rätt ofta och jag är jag saknar lite manlig sällskap liksom så I do Jag har ingenting att säga. Jag vill bara... Jag är väldigt ensam. Jag vill ha lite sällskap. Alltså. Jag behöver lite kramar. Och jag behöver lite... mys. Framförallt. Jag är inte så mycket BDSM, jag är inte så mycket in på det just nu, utan jag är mest in på att jag behöver någon som sover och håller om mig. Ja, men som ligger här nära mig och bara är, you know, nära mig, håller om mig och smekar mig lite. Jag är lite kåt och jag är framförallt lite sugen på killar, alltså. En killvän, någon som jag tycker om, som inte vem som helst, absolut inte, men någon som bara kan ligga bredvid mig här och sova lite. Så att Jo, really looking forward to it. Jag vill bli kär. Jag vill vara kär och hålla om någon som jag på riktigt tycker om. Hålla om någon som jag på riktigt tycker om och som bara, jag får kanske gråta lite. Om jag får gråta lite i din famn så hade det varit skönt. Liksom, kan du bara hålla om mig och gråta lite. Så jag får gråta lite. Okej. Okay. Hålla om mig så jag får gråta lite. Och snuffa på mig. Jag får snuffa på dig och känna hur du doftar. Är det okej? Okay? Jag vill ha en pojke. Jag vill ha en pojkvän som håller om mig och sover nära mig och skulle ligga här bakom nu och hålla om mig och liksom hålla handen om mina bröst och viska i mitt öra.